Okej, vi ska räkna subtraktion med uppställning. Och då ska vi räkna idag 348 minus 299. Det är jätteviktigt att entalen står under varandra och tiotalen står under varandra och hundratalen står under varandra. Annars blir det jättetokigt. Och när vi räknar så börjar vi med att räkna entalen. 8 minus 9. Och det går inte. För 8 är ju mindre än vad 9 är. Och då måste vi låna. Då lånar vi en 10 från 40. Jag skriver ovanför. Gör ett litet tak sådär. Eller golv. Och då har vi 18 minus 9 istället. Och 18 minus 9. Det är ju 9 det. Sen tittar vi på 10-talen. Då har vi bara 3 10 kvar här. Så det står 30 minus 90 eller 3 minus 9. Och det går ju inte heller. Så då lånar vi en hundring. Och det blir 10 tior. Och då har vi 13 tior här minus 9. 13 minus 9. Det är 4. Och kvar har vi 2 hundringar minus 2 hundringar. Och det är ju 0. Så det här blir alltså 49.